Hallå boys och välkomna till ännu mer proffsklubbar med FNC The Man. Hallå. Hallå, hur mår du? Jävligt bra, väldigt. Förra episoden lekte vi med spelare. Ska du svara mig? Vad sa du för något? Jag frågade hur du mådde. Ja, det är bra. Förra episoden som sagt så fick vi 2 vinster. Har ni inte sett den, gå och kolla in den direkt. Ganska lightweight faktiskt. Division 10 verkar inte vara någon svår division för No Mercy eller Finland. Yeah boys. Och så, som jag sa förra episoden, så skulle ni gå in och kommentera på Finlands någon av Finlands videos, bara om man skulle skaffa Elgato. Och jag vill att ni gör det på den här videon också. Gå in och bomba honom med kommentarer att han ska skaffa Elgato, så han fortsätter med YouTube och FIFA. Han har också lagt upp en LOL-video. Gå in och kolla den om ni gillar LOL. Men nu är det FIFA 16 som gäller. Nu kör vi boys. Ja. Sätt den Filip. CR. Golasso. Finan. Sätter den igen. Topscorer är du. Ja. Man, vad är det här för division? Jävla fucking lightweight det här. Det blir en förra matchen. Oh my god. Jag kunde bara klia hans pubis. What the fuck man, vad fan var det där bunkhjul med det där klia? Kolla, Nicken kommer gå in. Vi gör den snabbt, vi gör den snabbt. Kolla, Nicken. Okej. Vad fan var det för jävla arcade? Du blir fan knockad själv. Man, vad fan är de? Han har gett det så. Det var svårt att förgreppa. Har du märkt det? Alltså, 15 av dem hade greppat i det här. Ja, jag vet. What the fuck? Okej. Oh, nej. Oh, what the fuck? Alltså, vad gör våran back? Bruh. Jag hatar CPU-er. Straff för helvete. What the fuck? Nu blir det straff. What the fuck? Ja. Du kan inte bara säga så, för jag är valfri mannen. Jo. Jag svär för gud, då spelar jag. Kolla, du kommer missa. Åh, så redan på mållinjen. Vad fan ska jag göra? Jag ska ändra tillbaka så jag ser inte vem som är du. Passa då. Men jag vill inte passa sig. Åh, hur fan kom du förbi? What the fuck, jävla tank. Jävla hulk mannen. Såg du, jag försökte boxa dig. Fan, vad många bedrifter jag fick mannen. Alltså. Jag tror jag är fucking 5-star nu. Helt sjukt. Det är ingenting. Oh my god. Sug mig fucking röv, det är ingenting. Oh, Filan sägs till dig. Men seriöst mannen. Det är offside, det är offside. Alltså, varför ska du passa den i mitten där? Jag passar inte den i mitten. Man, är du bajs om CPU? Jag är ju dittast i det här. Jag svär, det där var det svagaste jävla pass jag någonsin sett i mitt liv. Man, var fan kom du flygande ifrån? Försöker täcka skottet typ. Oh my. That first touch. Oh that my. That first touch mannen. Aj aj aj. Kolla, kolla på first touch. Alltså. Gör din grej bra. Gör din grej bra. Oh my god. Du suger kuk mannen. Han räddade den. Hur fan kunde han rädda den? Ja, det var allt för den här videon. 2 matcher. Fortfarande obesegrade dock. Det är ändå tråkiga bra matcher. Ja, men det är ändå bra faktiskt. Kolla vart vi ligger till i. Snart vi har 8 poäng. 4 vinster till behöver vi, Filip. Mm. Nej, 4 vinster, 2 vinster till behöver vi för att vinna titeln. Yeah. Ja, fixar vi. Ja, men det här var allt för den här videon som sagt. Glöm inte att lämna en tumme upp på den här videon. Checka in Finlands kanal också. Bomba på hans video så att han suger röv, så ses vi i nästa episode. Ha det gött boys.